Är du på jakt efter en Internet of Things-lösning som kan övervaka kyla, fukt och lite andra faktorer? Då kan det här vara lösningen för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är en kompakt IoT-nod för inomhusbruk. Och den här är anpassad för till exempel kylanläggningar, fastighetsautomation, ventilationsanläggningar och andra anläggningar där man behöver ha koll på klimat och en del andra faktorer. Den här kompakta sensorn den kan överföra ett mätvärde per minut och batteriet räcker i hela 10 år vid den mätfrekvensen. Den här den formar ett så kallat Smart Mesh IP-nätverk, det vill säga den här noden kan hoppa till andra noder efter den här noden för att slutligen landa i den här gatewayen som sedan ansluts till internet och till en molntjänst som tar hand om mätvärdena. Det här är en väldigt säker överföring. Den här har 99,999% tillförlitlighet. Just den här sensormodulen, den har två analoga ingångar, en digital ingång. Och sen har den en inbyggd temperaturgivare, en intern fuktgivare och en termistor. Den här används då för inomhusbruk, men för den som söker lösningar för utomhusbruk så finns det också i serien en IP66-klassad variant. Den här Wizard C den fästs på underlaget med hjälp av den dubbelhäftande tejpen på baksidan och anslutningarna de sker här på kortsidan med hjälp av ett standardkablage. Om du vill veta mer om Internet of Things i fastighetsautomation och kylanläggningar till exempel, då tittar du på vår hemsida www.induo.com. Vi står gärna till tjänst med att svara på frågor och du hör av dig på 08 659 4300. Tack och hej!